Yes. Så härligt att se en full kyrka med massa härliga människor och vänner och familj och församling. Kul att vara en av er här tycker jag. Jag heter Elin och jag är en av pastorerna här i församlingen. Jag jobbar framförallt med ungdomarna här. Och idag ska jag få predika. Och ska se om powerpointen har kommit upp där. Ja. Att respondera på Gud. Och det, jag ska läsa en bibeltext från Matteus 11. Och det är en ganska lång bit jag tänkt läsa. Och det är kanske en text som man först känner när man läser den. Vad ska hon säga om det här egentligen? Vad ska det här landa någonstans? Och det är okej att känna så. Vi tar oss igenom det tillsammans sen efter, tänker jag. Men det jag vill fokusera på i den här texten är att respondera på Gud. Så jag tänker att vi bara ger oss in i att läsa den här texten. Är ni redo? Okej, bra. Då kör vi. Hör du som har öron. Vad ska jag likna det här släktet vid? De liknar barn som sitter på torgen och ropar till andra barn. Vi spelade flöjt för er, men ni dansade inte. Vi sjöng sorgesång, men ni grät inte. Johannes kom och han varken åt eller drack. Och då säger man, han har en ond ande. Människosonen kom och han äter och dricker. Och då säger man, se vilken frossare och drickare. En vän till tullindrivare och syndare. Men visheten har fått rätt av sina barn. Sen började Jesus gå till rätta med de städer där han hade gjort så många av sina kraftgärningar. Eftersom de inte hade omvänt sig. Ve dig, Korasing. Ve dig, Betsaida. För om kraftgärningarna som gjorts hos er hade gjorts i Tyros och Sidon skulle de för länge sedan ha omvänt sig i säck och aska. Jag säger er, Tyros och Sidon ska få det lindrigare på domens dag än ni. Och du, Kapernaum, ska du kanske bli upphöjd till himmelen när du ska ner i helvetet. För om kraftgärningarna som gjorts i dig hade gjorts i Sodom skulle det ha stått än idag. Men jag säger er, Sodoms lam ska få det lindrigare på domens dag än du. Och vi är inte klara än. För vid den tiden sa Jesus, jag prisar dig far, himlens och jordens herre. För att du har dolt detta för de visa och kloka och uppenbarat det för de små. Ja far, så var din goda vilja. Allt har min far överlämnat till mig. Och ingen känner sonen utom fadern. Inte heller känner någon fadern utom sonen. Och den som sonen vill uppenbara för honom. Kom till mig alla ni som arbetar och är tyngda av bördor. Och jag ska ge er vila. Ta på er mitt ok och lär om mig, för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar, för mitt ok är mildt och min börda är lätt. Den här texten skulle man säkert kunna predika över i typ 2 veckor varje dag, 3 timmar predikningar och ändå inte få med allt. Men jag har tänkt att försöka se om det finns något. Det hänger ändå ihop den här texten, det är ändå liksom. Allt kommer efter vartannat av en anledning, tänker jag. Man kan tycka att det låter som massa olika delar. Men jag tror att vi kan få ihop det på något sätt. Så vad är första tanken när man läser den här texten, den här frågan? Jag tänker att vi börjar från början. Det första ordet som vi läste, det var hör. Så när vi går in i den här texten så tror jag att Jesus först vill bara säga till oss att hör. Lyssna här nu. Och han vill inte bara säga att nu ska ni lyssna med era öron. Få in den här informationen i huvudet. Utan i det ligger det också. I det här ordet som ofta kommer i Bibeln. Det står ofta så här, hör Israel. Eller hör eller lyssna. Så betyder det mer än att bara ta in information. Det ligger liksom också i det. Att man någonstans gör någonting av det som sägs. Ni som är föräldrar kanske har sagt till era barn någon gång. Att, men hörde du inte vad jag sa? Då menar man ju inte bara. Har du lyssnat på det? Så, utan då menar man, har du inte plockat ur diskmaskinen? För jag sa ju det. Då, någonstans eller liksom en förståelse att när jag säger någonting så ska du göra någonting med det också. Okej? Så Jesus säger det. Hör. Han vill att vi ska lyssna och vill att vi ska förstå det han kommer att säga. Vad är det vi egentligen gör med det som vi hör? Tänk dig att man går på stan. Och så möter man en person, det är många grejer här från. Man går på stan och möter en person och sedan någon säger, hej Elin! Och jag bara, gå vidare. Eller tänker att ni kommer hem till era föräldrar och så har era föräldrar ett stort fint paket och bara, kolla här!
har jag en present till dig, den ska du få. Och man bara, ja. Eller att man kanske kommer in i ett rum och så ser man den coolaste konstverket man har sett. Eller kanske den snyggaste bilen ni kan tänka er. Eller den häftigaste kaffemaskinen. Eller vad det nu än är som ni tänker, så här, wow, det här var häftigt. Det är lite onaturligt att man bara liksom ställer sig där och rycker på axlarna lite. För det är ju naturligt för oss att när vi möter någon som säger hej, så säger man hej, kul att se dig. Eller oj, wow, kolla på det här häftiga, om man är i Höga kusten och vandrar. Det är naturligt att reagera att wow, vilken sjuk utsikt det är här. Någonstans är det naturligt att reagera på det vi är med om. Och det är naturligt att vi reagerar på det Gud säger och på det Gud gör. Det står här i texten som vi läste att hallå, vi spelar flöjt men ni dansar inte. Eller vi spelade sorgsånger och ni gråter inte. Berör inte det er, det som händer. Och varför skulle det vara viktigt? Jag tror att det gör någonting med oss att vi reagerar på det som händer. Och att reagera med kroppen är någonting som det liksom är bra för oss. Att man kanske sträcker händerna i låsen, kanske är det spontant man tänker på. Eller att man böjer sig på knä liksom inför korset. Och man kan reagera liksom på massa olika sätt på det Gud säger och på det, gör och det han gör. Men det finns inga fel och rätt. Det finns inte så här, nu ska alla göra så här eller vad det nu än är. Men det finns någonting med oss när vi reagerar på det Gud är och på det han gör och det han säger. Det finns forskning som säger att om... Eller de har gjort studier liksom, att folk som går på en arbetsintervju. De som typ så här sträcker på sig innan intervjun lite. Så här, med armarna upp i luften. Och så går de in på intervjun. Intervjun kanske man säger. Då är större chans att de får jobbet än de som inte sträcker på sig innan sin intervju. För att det man gör med kroppen, det säger någonting till sig själv. Att så här, man blir lite mer självsäkrare om man sträcker på sig. Och jag tänker det är samma sak. Om vi sträcker oss i lovsång så är det som att vi säger till oss själva att så här, den här kroppen har valt att ära Gud med allt den är och allt den är, har och så vidare. Och det är naturligt att vi liksom, när vi hör evangeliet om Gud, att vi vill reagera på det. Och vi ser det massa gånger i Bibeln hur folk faller ner i tillbedjan när de förstår att så här, ah, men det är den här Gud är. Och Jesus vill ju visa sig för oss vem han är. Och som vi läste senare i texten så säger han att när Johannes kom och han åt ingenting. Han var i öknen och då klagade ni på det. Och sen så kommer Jesus och jag var en fossare. Jag åt och drack jättemycket och då klagade ni på det. Ibland så kanske vi är snabba att tänka vad Gud ska vara och vad han ska göra. Så att vi kanske glömmer att se det han faktiskt gör och det han faktiskt är. Och jag tänker på bibelordet i Jesaja som har levt med mig under ett halvår. Att se, jag gör någonting nytt. Märker ni det inte? Att vi så här får låta Gud öppna våra ögon för att se vad han gör. Märker vi det? Ska kolla på klockan också. När började jag, Tony? Halv? Nej. Ja, vi kör på. Vi tar nästa del här. Och den här delen, ve dig, läser vi sen. Ve dig, Betsaida. Ve dig, Korasin. Och det känns lite sen när man läser den så blir det så här. Jag blir lite obekväm. Jag vill läsa. Vi hoppar den här delen. Jag hoppar över till slutet. Men det är någonting viktigt här så vi stannar vid här lite. Och Jesus han börjar tala till olika städer, till Betsaida och Korasin och Kapernaum. Flera städer där han har varit och där man vet att han har gjort mycket kraftgärningar. Han själv har varit uppväxten i Kapernaum och man vet att han har gjort massa under och tecken och mirakel där. Och de andra städerna också. Och det Jesus säger är att så här, ni har sett allt det här, ni har sett vad Gud gör och ni har sett vem han är. Men ändå så omvänder ni er inte. Ändå så är det som att ni, som de här... I exemplen jag visade innan, att ni ser det här som Gud gör, men ändå så bara, jaha,
än sen då, typ. Och kanske till och med att människor som leder de här städerna hade sett Gud göra saker och hade gått till honom sen och sagt, jag har sett dig göra det här, kan du göra det här miraklet i mitt liv också? De har gått till honom själv och bett honom göra under och mirakel. Men ändå så omvänder de sig inte. Ändå så vill de inte vända sig mot Gud. De kanske bara, tack Jesus, och sen så går de vidare i livet. Och jag tänker att det är inte riktigt så som Jesus önskar att vi ska reagera på det han gör. Det är inte därför han gör mirakel under i våra liv, för att vi ska tacka och gå vidare. Utan det är för att han ska kanske få uppenbara vem han är för oss, vad han har gjort för oss. Så att vi ska förstå att men det här är en Gud som vill ha med oss att göra. Och när vi pratar om omvänd dig, vad menar man med det? Och det finns många exempel i Bibeln på hur människor har fått se Gud göra saker men som inte gör någonting åt det. Ett exempel är farao i Egypten som han fick se hur Mose sa att men det här kommer hända, det här kommer hända, det här kommer hända, och allt det här hände, men farao ville ändå inte släppa lös sitt folk. Han ville tänkte ändå att nej, men jag gör ingenting åt det där, för det står att han hade ett hårt hjärta. Och där tror jag är en grej, att men Gud vill inte, han vill omvändelse i våra hjärtan. Och för det behöver vi ha mjuka hjärtan. Han vill att vi ska, när vi ser den Gud är, ser vad han gör, då önskar han omvändelse i våra hjärtan. Hjärtan som vänder sig mot Gud och som överlåter sig till honom och säger, men vet du, mitt hjärta, det tillhör Herren. I Romarbrevet kapitel 2 så står det om Guds dom också. Jag ska läsa det, står så här. Förakta du hans rika godhet, mildhet och tålamod. Förstår du inte att Guds godhet vill föra dig till omvändelse? Med ditt hårda och envisa hjärta samlar du på dig vrede till vredens dag, då Guds rättfärdiga dom ska uppenbaras. Alltså, det kan ju vara läskigt att läsa om det här, men Gud dömer och ve dig, ni städer och allt det här. Det kan kännas hårt. Men det är för Guds godhet och mildhet och tålamod och Guds godhet som vill föra oss till omvändelse. Det är som att han kollar på sitt folk och bara säger, men jag har någonting fantastiskt för er. Ser ni inte det? Kolla här, det här kan ni få vara med på. Ni kan få ha mjuka hjärtan som får lära känna där Gud får ta plats, där Gud får bo i er. Och någonting som händer när vi inte har mjuka hjärtan tror jag är likgiltighet. Det är det som får oss att inte reagera och agera på det som Gud gör. Det står i Ordspråksboken att framför allt ska ni vakta ditt hjärta, för därifrån utgår livet. Om vi har mjuka hjärtan så kan vi reagera på det Gud gör. Och utifrån det också sen agera på det som Gud gör. Och det är väldigt många platser i Bibeln som talar om hjärtat. Alltså Gud är ute efter våra hjärtan. Om våra hjärtans omvändelse. Att vi i våra hjärtan förstår att Gud vill ha en relation med oss. Innan jag bodde jag i Skåne, i Helsingborg. Och det är ju ett ställe som är lite ökänt för sin gängkriminalitet och skjutningar och ganska mycket elände och sånt där. Och när jag hade flyttat dit precis så kunde man höra på nyheterna att det har varit en skjutning här i kvarteret där man bodde. Och då reagerade man ju bara, oj! Och hjälp hände, oj ja, det var otäckt och att sånt händer. Och sen kom jag på mig själv en gång efter ett tag jag hade bott där. När man hörde att så här, ja, nu har det varit en skjutning där. Och sen så var det en skjutning där. Att man bara, ja. Vadå då typ? Och så kom jag på mig själv det. Att så här, men vänta nu. Varför reagerar jag inte på det här? Varför tycker jag att det här bara är, jaha okej då.
Har det någonting att göra med att sen någonstans låter man sitt hjärta hårdna till lite? Så att man slipper ta in allt sånt där elände som händer hela tiden. Och jag tror att Gud vill att vi ska vara mjuka hjärtan så att vi, när vi ser på hans värld som han har skapat, på den här världen som vi lever i som han har skapat, så ska vi få se den med hans ögon. Och då kommer vi se att det är massa jobbigt alltså. Och det är inte för att vi ska tycka att det är jobbigt och tungt, utan det är för att vi ska få reagera på det så att vi kan få göra någonting åt det, så att vi kan agera annorlunda, så vi kan vara de här i mataffären som hjälper människor. Så att vi inte bara ser att ja, här är ännu fler som har dåligt. Så är det ju nu för tiden. Vi skiter i det. Utan att vi kan faktiskt reagera på det Gud är. Så att vi kan agera på det Gud vill att vi ska göra. När vi ser människor genom Bibeln som får förstå Guds kärlek. Så ser vi hur många det står att så här, om lärjungarna när de fick se hur... De var ute och fiskade och sen så fick de ingen fisk. Och sen så kom Jesus och sa att ja, men släng ner näten här istället. Och de fick massa fisk och sen så var det någonstans där de förstod att så här, oj, men du måste vara någon speciell. Du måste vara Herren. Och de står och de föll ner och tillbad honom. Men sen så står det också efter det att de lämnade allt och följde honom. De reagerar på det som Jesus gör. Alltså, wow, du måste vara Gud. Vi prisar dig för det. Och sen så lämnar de allt och följer honom. De agerar också i sina liv som om att Gud är på riktigt, som att Jesus är Herre. Och någonting som jag tycker är intressant där är ju att de hade ju fått massa fisk och det är ju deras inkomst och deras mat och allting. Men om det står att de lämnar allt, lämnade de också liksom det här undret och miraklerna som Jesus hade gjort i deras liv för att följa honom. Någonstans var det större att följa Jesus än att det miraklet som han hade gjort. Sen plötsligt i de här texten så går Jesus över till att tacka Gud. Det står att han tackar Gud för att han har uppenbarat sin vishet för de små. Och det blir lite så här kontrast. Att först står han och sörjer och klagar på att så här, men hallå, ser ni inte? Och sen börjar han tacka Gud. För jag tror att han gör det för att domen som Gud har över de här människorna, det är någonting gott som vi sa innan i Romarbrevet. Och det är värt att tacka Gud för att han har uppenbarat för oss att vi kan få leva i evighet med honom. Att han har uppenbarat visheten för oss så att vi kan få leva med Gud. Så att vi kan få slippa den här domen som finns. Gud har räddat oss och vi kan få leva som om det är sant. Agera på det sättet. Och sen det sista som kommer efter det här så står det att kom till mig. Och jag tror att det är på det sättet som Jesus vill berätta för oss hur vi kan klara av och leva i det här livet. Det är att komma till Jesus. För när vi får, när vi har de här mjuka hjärtanen och vi ser allt den här världen vi lever i, vi ser allt elände som finns, så kan det vara ganska tungt att bära ibland. Man kan känna att så här, åh, det här är tungt. Och Gud säger till oss att så här, men kom till mig, ni kan få bära mitt ok istället. Vi behöver inte, bara för att vi ser massa jobbiga saker och märker av massa jobbiga saker, så kan vi säga, men Gud, du får bära det här. Vi får lägga vårt ok hos honom och så får vi ta Jesus ok som är lätt och som är milt. Och så säger han inte till oss att och så tar ni semester sen och så kan ni bara ta det lugnt och vara här hos mig. Utan han säger att vi ska ha hans ok på oss fortfarande. Och ett ok är ju ett arbetsredskap som om att ni ska fortsätta arbeta. Fast vi ska göra det med Jesu ok på våra axlar. Så Gud vill att vi ska höra honom, att vi ska öppna våra öron för att höra vad han vill säga. Och i det så är det naturligt att vi tillber honom.
Och att vi får agera som att Jesus är på riktigt. Så omvända våra hjärtan. Bevara våra hjärtan mjuka. Och så får vi gå igenom livet med Jesus och med hans ok på våra axlar.